Då har vi hit 10 vattnet. Vi återkommer alldeles strax till dem, men vi kallar till Nygren. Gren 15, 100 meter bröstsim för flickor. Och det sponsras av Apoteket Filbyter. Det simmas till 13 hit och i det första kommer vi att se på bana 1, Sofia Stålnacke Sjöbo. Bana 2, Sofia Karls från SS04. Bana 3, Ella Arén Andersson Järfälla. Bana 4, Michelle Berntsson Älvsborg. Bana 5, Sara Thunholm Norrköping. Bana 6, Sara Källnäs Helsingborg. Och bana 7, Olivia Barrios från Södertörn. Nu sista 100 frisims hitet. Sista 100 frisims hitet. Det är här ni får tiden att jämföra med om ni vill vara med och gissa segratiden. 100 meter frisim för de äldsta killarna ikväll alltså, upp till Tyrstält efter att vi nu har simmat klart försöken här alldeles strax. Där vi ser att mittenbanan Daniel Kattes vinner för 2 gånger Landskrona. Först in Kattes 52 och 79. Andra platsen till Emil Hassling 53-16 och tredje platsen till hans klubbkompis Hampus Svensson 54-03. Ska vi avvakta och se att resultaten här är klara, bekräftade och godkända. Sen tar vi och presenterar hur det ser ut för de yngsta killarna med Elias Persson snabbast i dessa försökstävlingar 56-36. Vidare också Erik Stensson, Simon Fröde, Denny Hejlovic, Elliot Nyström, Joel Berglund, Johannes Strömberg och Eldin Nukovic från Jönköping med 58 och 55 som åttonde tid. I mellanklassen så har vi följande finalister att presentera. Johan Rydahl snabbast, 54 och 18. Med sig får han också Oliver Ren, Linus Karl, Johan Aldrin, Viktor Åberg, Samuel Viktor, Dante Volmer och Jonas Malmring. Åttonde tiden 56-53. Och sen har vi även de äldsta. Där vi har Ulle Sköld snabbast, 52 och 67. Vidare ser vi även Daniel Kertes, Björn Seliger, Emil Hassling, Albin Lövgren, Alexander Lövqvist, Hampus Svensson och Carl Lindekrans. Åttonde tiden där 54 och 05. Och som tidigare har ni strykningar till kvällens simningar. Vi har er att lämna dem här uppe i sekretariatet senast om 30 minuter. Åter till bassängen och till 100 meter bröstsim flickor, presenterat utav Apoteket Filbyter.